noll. Plan 6. Tryck ner hissen en våning. Vänta, vänta. Jag ska visa dig på maskinrummet. Ja. Kolla upp här. Ingen har tänt, hon ligger på taket. Den ska också ta rätt till dig. Ska du kolla? Såg också rätt snabbing ut. Fast lite äldre. Jag sitter och ska bygga också. Aj då. Jag testar någon plan 5. Alltså vi åker förbi 4 först, men där kommer vi åt. Plan 4. Jag måste kolla på sin telefon. Ja, jag har fått en bit på.